Jag heter alltså Dan Åkerlund och lite grann kort om mig själv då först så att ni vet ungefär. Jag är alltså inte lärarutbildad. Jag har jobbat som lärare i över 30 år men har alltså ingen lärarutbildning i botten. Jag halkade in för lite mer än 20 år sedan efter diverse olika lärarjobb på Högskolan i Kalmar och jobbat med lärarutbildning och journalistutbildning där nere. Jag jobbar inom ett ämne som heter mediekommunikationsvetenskap och jag har sysslat en hel del med det som man kallar för mediepedagogik. Och det har under de senaste 15 åren handlat väldigt mycket om datorer. Så det är det jag har sysslat med. Men jag har också sysslat med journalistutbildning, speciellt då nere i Kalmar. 2002 så flyttade jag till Karlstad. Så jag jobbade på Karlstads universitet och fortsatte med mycket med lärarutbildning och också med en del med medieproduktion i det sammanhanget. Och sen har jag blivit doktorand från 2009 så har jag varit doktorand uppe i Vasa i Finland förstås. Och det är inom ämnet modersmålets didaktik, det låter väl bra tycker jag. Det låter lite högtidligt, jag tror inte man skulle döpa en avdelning till det i Sverige. Sen har jag inom ramen för mitt doktorandarbete så sysslar jag med ett forskningsprojekt i 4 klasser i Karlstad. Jag håller på att avsluta det med slutföra de sista intervjuerna med barn. Jag kommer ju självklart att följa de här klasserna en stund till, men det kommer inte vara inom ramen för mitt avhandlingsarbete. Och jag började för lite mer än 1,5 år sedan. Ja, det är ganska precis 1,5 år sedan, som startade i augusti då. I de här klasserna och de har hållit på att jobba med bloggar och med Skype framför allt. Så har de genom ett bidrag från internetfonden så kunde vi stoppa in lite kameror och sådana saker i klassen. Jag återkommer och berättar mer om det. Och sen i förra veckan så skrev Filipstads kommun och Karlstads universitet på ett kontrakt där jag kommer att jobba med ett forskningsprojekt i Filipstad där man just i Filipstad ska börja med 1 dator per elev. Det gör man från årskurs 6, men även i de andra årskurserna så kommer man förstärka rejält med datorer. Och på lågstadiet så blir det en läsplattor. Där kommer jag också vara med och jobba i ett par klasser med läsinlärning och vad man kan se omkring det här som jag är intresserad av, det här kommunikativa i det här sammanhanget. Men jag tänkte börja i en annan ände lite grann och prata om vad som är bra för lärandet. För egentligen så, om man stoppar in det här med att datorer i klassrum, man stoppar in 1 dator per elev. Jag tror att jag inte överdriver om jag säger att det här kommer att ske inom 10 år i varenda skola i Sverige. Jag tror att det, eller i Norden för den delen, för vi har ungefär samma förutsättningar. Det går inte att stoppa den här utvecklingen. Jag tror inte att man ska stoppa den heller, jag ser heller ingen anledning till, utan snarare tvärtom att det här kanske inte innebär så väldigt mycket i den traditionella skolan, men det innebär en stor möjlighet till att förändra sin egen undervisning och framförallt barnens och ungdomarnas lärande. Och det här är spännande. Och det här vill jag vara med och titta på. Det är här som jag tycker är en utmaning. Men då menar jag att man måste börja i den änden och titta på vad som är bra lärande. Vad är det vi vet idag med säkerhet är bra lärande? Och självklart så är det generella saker jag kommer att berätta om här. Men för läraren gäller det på något sätt att omvandla det till praktisk verksamhet i sitt eget klassrum. Och det gäller lika väl mig på universitetet som på lågstadiet förstås. Att när man kommer till konkreta saker så måste man fundera över vad som man vet verkligen är bra lärande. För det är också väldigt mycket vi idag vet som faktiskt pågår varenda dag i skolan som vi vet idag inte alls är bra för allas lärande. Det här med elever som forskar och såna här saker. Det är bra för vissa elever, men det är definitivt inte bra för alla elever. Och det är väldigt få elever exempelvis som klarar det här helt på egen hand. Det är bara ett exempel. Nu ska vi inte gå in på det som är dåligt, men det får ni ta reda på själva. Men det finns alltså, alla har hört talas om elever som forskar, men det är ganska väl dokumenterat att det här är inte generellt bra i skolan. Det är bra för en och annan elev, men det är inte bra generellt. Det är inte så man kan bedriva undervisning. Och det finns fullt med sådana exempel. Men nu tänker jag titta på det som vi vet verkligen är bra. Och
Ja, just det. Jag har skrivit den boken och så skriver jag ett kapitel i den boken här också om ni är intresserade av att titta mer på vad jag har sysslat med. Där tänkte jag börja. Och nu har inte jag så mycket snygga illustrationer utan det här får liksom bli en uppräkning i de här sammanhangen. Och den första, det handlar om formativ bedömning och även den första föreläsaren idag pratade om det här med formativ bedömning. Och jag tror att det är väldigt viktigt att tänka i de banorna och faktiskt också tänka på vad den nya tekniken ger för möjligheter till formativ bedömning. Och då är det viktigt att komma ihåg att det är responsen under själva produktionen, under själva arbetet som det gäller. Och det är också respons mellan elever. Alltså att formativ bedömning kan mycket väl ske från en klasskamrat. Och det är viktigt att komma ihåg. Men självklart också så är i den formativa bedömningen ingår det att jag som lärare kan få respons ifrån eleverna. Det här kan jag nu, det här vet jag någonting om. Och den formativa bedömningen kan vara allt från diagnostiska prov till att man följer med i skrivarbete och sådana saker. Det känner ni ju väl till. Men det är viktigt att tänka på det här i den nya tekniken. Klasskamraterna är de viktigaste för lärandet. Allt arbete i skolan är någon form av socialt arbete i den bemärkelsen. Inte socialt i någon omhändertagande, men det är någon form av socialt driven verksamhet. Och det är de andra klasskamraterna som är de viktigaste. Ett kort exempel, som ni kan säkert hitta egna exempel. Min dotter när hon var 4 år så gav hon sig 17 på att hon skulle lära sig cykla. Varför då? Jo, Rasmus som var 1 år äldre hade lärt sig cykla. Hon skulle inte cykla någonstans. Det såg kul ut och han kunde ju cykla. Det var det som var drivkraften. Hon släpade den där cykeln upp efter backen säkert 100 gånger och hon ramlade och slog sig och hon var envis och hon grät men hon skulle lära sig cykla. Alltså vi hade ju sprungit bakom, ni vet sån här numera, det finns en stolpe man sätter och skruvar fast på cykeln och så springer man. Och det var ju lika roligt som tivoli, men det finns ju en gräns för föräldrar hur länge man orkar springa runt den där kvarnen uppe i Borby på Öland. Men när hon satte igång där och lärde sig, det tog ju inte lång stund, så knäckte hon den här idén med att cykla, så att säga. Och det är viktigt att fundera över det här, vad det är som driver oss. Och det är samma sak med vuxna. Alltså i villaområden där någon som inte är alltför omtyckt utav grannarna sätter igång med snygga rabatter, där sprider sig de där snygga rabatterna i hela området. Alltså det finns hur många sådana exempel som helst. Där hela gatan skaffar sig Volvo för att en har gjort. Och jag menar, you name it. Vi är sådana, vi människor. Och det här måste vi kunna utnyttja i klassrummet. Det är spännande. Och det här finns det också nya möjligheter inom ramen för det här med datorer och plocka in i det här sammanhanget. Kommunikation är grundläggande för allt lärande. Allt vi gör, alla uppgifter vi delar ut i skolan är någon form av kommunikation. Det är det som är resultatet av nästan allting vi gör i skolan. Det handlar om att vi ska kommunicera någonting. Oftast är det en skrivuppgift, eller vi ska rita en teckning eller skapa någonting. Och jag menar att det här ska ses då ur ett vidgat textbegrepp. Så även den här idrottslektionen, eller när man gör den här fågelholken i slöjden, eller handduken i slöjden, eller vad man säger. Det är också någon form av textproduktion, och det är någon form av kommunikation. Jag kommer tillbaka till det där lite senare. Ja, jag ska ta de andra också. Och att berättandet är ett central del. Alltså, det är inte utan orsak jag använder mig av små berättelser som min dotter med cykeln och såna här saker. För berättandet är ett sätt att hänga upp minnet på olika sätt. Vi har mycket, mycket lättare att komma ihåg den här berättelsen än att komma ihåg resten av din föreläsning förmodligen efteråt. Men det är också ett pedagogiskt trick. Och det är självklart, det är lite... Alltså man kan ju berätta hur mycket roliga historier som helst som föreläsare, och så kan man hoppas att någon har lärt sig. Men det är också ganska förrädiskt, eftersom det är de här berättelserna som många propagandamakare används utav för att framställa framförallt andra människor som väldigt annorlunda och så vidare. De här exemplen är ju väldigt otäcka på det sättet. Men rätt använda så kan man använda dem som föreläsare eller lärare och så vidare. De här skapar de här berättelserna. Men elevernas eget lärande, det är ganska okontroversiellt.
Alltså att vi istället för att skriva en laborationsrapport där röd vätska blandas med blå vätska och grön vätska eller någonting som inte vet jag. Och det var liksom resultatet av den där labbövningen eller vad det nu är frågan om. Nej, jag är inte alls ointresserad av kemi, utan det är bara... Men det kan vara att man går ut i skogen och ska lära sig 4 olika mossor eller vad det nu är frågan om. Ska man nu producera någonting utifrån det här och fundera över det här, så kanske det är just berättelsen om den här utflykten som är det viktigaste. Där man kan väva in de här mossorna eller vad det nu är frågan. Då kommer man ihåg det. Bara enskilt så kommer man aldrig komma ihåg det. Och det sista där som är minst lika viktigt, som ingår på något sätt i berättandet, så är det fotografi, tycker jag. Kanske bilder jag skriver, men fotografi, elevers fotografi. För ett fotografi är alltid en berättelse, tänk på det. En teckning är inte alltid en berättelse, men ett fotografi finns det alltid ett presens i. Det finns också ett imperfekt och det finns också någon form av futurum i själva den här. Alltså det är egentligen en enskild bild är alltså alla de här 3 delarna. Vilket i en teckning, tänk på en teckning, en serieteckning, där man har både, man kan i en enda teckning få in hela slaget, eller man får in språngmarschen och någon som springer in i väggen när man illustrerar med streck och det finns en kod för de här grejerna. Foto har inte de här grejerna. Foto är en ögonblicksbild där betraktaren får lov att skapa alla de här 3 delarna, alltså en berättelse. Men ofta är en foto också någonting som kräver skrivna ord eller komplement på något sätt. Så berättelsen ligger väldigt nära fotografiet med det. Självklart så måste lärarna ha koll på vad eleverna kan. Och frågan är om inte det faktiskt finns en hel del möjligheter här genom den nya tekniken, genom det som jag kommer att prata om senare, sociala medier, att faktiskt undersöka de här sakerna. Att lärarna kommer till mig och säger att jag hade faktiskt ingen aning om att eleverna inte visste det här med mottagare när de skriver för bloggen till exempel. Så alltså de har ingen känsla. Och en del har det och andra har det inte. På det här sättet. Och en lärare som faktiskt kom till mig, jag har varit lärare i över 30 år, jag har inte fattat det här, säger de. Och det är lite spännande för mig då att få det här. Okej, det kanske är smicker och det kanske är kul att få hålla på med och jobba med de här projekten jag håller på med. Men samtidigt så är det ju spännande att de här grejerna upptäcks just därför att man börjar använda ny teknik. Och det tycker jag är spännande, helt oavsett min insikt. En utmaning, det är inte att försöka räkna alla de här talen den här timmen. Det är ingen utmaning, för det vet alla elever att förmodligen så skulle jag klara av det. Jag bara orkar inte just nu, alltså det är ju så dötråkigt. En utmaning däremot måste vara någonting som eleven faktiskt inte trodde den skulle kunna klara av på egen hand. Men kanske tillsammans med någon annan. Eller kanske tillsammans med den här boken eller den här filmen eller den här. Alltså någonting som och för varje utmaning så krävs det en lärare som faktiskt kan övertyga den här eleven om att du fixar nog det här. Alltså, jag tror på det, att du ska kunna göra det. Och det gäller ju bara för läraren och för eleven att faktiskt tro att när man har kommit överens om att dit kan jag kanske nå. Och det här vet alla som har jobbat med teater i skolan, även Lucia-föreställningar och allting sånt. Så är det alltid någon elev som säger, det här kommer vi aldrig, vi får aldrig ihop det här, den här föreställningen. Liksom, jag vågar inte stå inför de där föräldrarna eller vad det nu frågar om. Men de fixar det till slut. Och det här är lärarens profession och det här är viktigt. Men även här så öppnas det nya möjligheter. Lärarnas positiva förväntningar är viktigt, det vet alla. Positiva relationer är också viktigt. Om man då har, om du tar Lucia-föreställningen här, så blir det kan alla mellanstadielärare i Sverige intyga att Lucia, det är en viktig grej just därför att man skapar en helt ny relation mellan elever och lärare. Eftersom det är lika viktigt för läraren att den här föreställningen är viktig som för eleverna. Att det är en positiv grej, och kanske också föräldrarna kommer på besök där i decembermörkret och vill lyssna på några sånger och så vidare, och läraren känner sig stolt över de här eleverna och eleverna känner sig stolta över att få gå i den här klassen och sådär. Återkommer till de andra sakerna. Det här skulle ju motsäga det jag precis just nu håller på med ganska rejält. Att hålla på med en föreläsning som jag gör här nu, det är ju inte speciellt
bra rent pedagogiskt. Nu tror jag väl att ni är väl motiverade, ni kommer prata med varandra och ni gör de här grejerna som kanske krävs för ett lärande efteråt. Men jag har ju föreläst i hela mitt liv i stort sett, så jag vet ju det och hur många gånger har man inte sagt saker och ting, men jag sa ju det där under föreläsningen, fattar inte du det? Det har inte gått in och så där. Och så är det varenda gång. Men däremot, alla de frågor de själva har ställt, till och med om bara kompisen ställer de där frågorna, är mycket, mycket viktigare att diskutera och komma fram till än vad någonsin en föreläsning kan vara. Nu älskar jag att föreläsa och stå här framme och jag tycker det är jättekul och jag har sorterat alla de här sakerna på ett sätt som jag tror är lämpliga. Alltså med åren så blir man också förmodligen bättre föreläsare, det tror jag. Alltså det är någonting man lär sig och någonting man växer in i och man tycker det är kul. Sen finns det någon som får scenskräck och tycker att det är hemskt, men jag tycker fortfarande det är rätt kul. Men bättre föreläsningar är inte säkert att de blir bättre lärande för det. Men däremot att man arbetar med frågeställningar, det är viktigt. Någonting som man också vet, det är att ju fler aspekter av ett fenomen man känner till, desto bättre är det. Vad jag menar med aspekter då? Låt oss säga det att om jag vet 3 olika sätt som moln kan bildas på, eller om jag kan 50 olika saker om Ryssland istället för bara de här 10 olika sakerna som finns i min lärobok som alla borde lära sig, så är förmodligen så, helt oavsett vad det är för kunskaper om Ryssland jag har, så är det förmodligen så att alla de här kunskaperna som jag kan skaffa mig omkring Ryssland, oavsett om det är sportfiske i Volga eller om det är ishockeylag i Moskva eller någonting sånt där, de stärker även kunskaperna om Putin och om Röda torget eller någonting sånt där som stod i läroboken. Alltså ju flera saker man kan få in. Och det här är i motsättning till den traditionella undervisningen där vi har använt läroböcker. För läroböcker, där fanns det här optimala, det här som varje elev skulle kunna klara av och det som var tillräckligt också. Att varje svensk medborgare ska kunna det här. Man ska kunna de här Rysslands floderna, de största, och man ska kunna Leningrad, det var på min tid, och så var det Moskva och så var det någon president och så var det någonting om historien och så var det ryska revolutionen. Det skulle alla kunna. Men sen allting annat alltså, det kunde man, det var helt onödigt. Idag går det ju inte att säga så. Det som är nätet så det går ju inte att säga vad som är exakt viktigt att kunna. Och imorgon så är det någonting helt annat som är viktigt. Om vad som står i nyheterna och vad man hänger upp de här sakerna. Det kanske störtar något bandylag i Ryssland och helt plötsligt så blir det mycket, mycket viktigare än vad någonting annat är. Och så vidare och så vidare. Så det är mycket, mycket svårare. Och samtidigt så vet vi att ju mer vi kan få in och faktiskt kanske koppla till elevernas egna intressen, desto bättre är det. Det här vet man alldeles säkert. Och den sista grejen här då. Ju flera olika sätt vi kan använda när vi tillverkar de här texterna, desto bättre är det. Alltså snickrar man en fågelholk så vet man betydligt mer om fågelholkar än om man bara tittat på den på en bild, om man säger så. Eller man har ritat den. Alltså man kanske börjar med att rita den, man kanske tittar på hur stora, man ska söka på nätet och så skapar man den här fågelholken. Alltså ju flera delar man kan få in i den här processen, desto bättre är det. Men en annan sak när det gäller det här, det är ju som den första föreläsaren sa idag, så är det ju så att vi har olika sätt att uttrycka oss. Vi har olika sätt att skapa texter som vi är bra på. Och det här kan man ju se på 2 olika sätt. Det är ju självklart så att man ska öva på det som man är mindre bra på. Men å andra sidan kan man ju säga det att är det en person som just nu inte är duktig på att skriva, så kanske en bild är minst lika bra i det här ögonblicket för att lära sig någonting om atomer eller någonting i den stilen. Så det finns ju ingen motsättning i det här. Alltså samtidigt som just att kanske den ena ingången till en textproduktion, låt oss säga att fotografera, kan skapa ett motiv till att lära sig att skriva bättre. Det finns heller ingenting som säger det. Alltså ju flera också mod man kan kombinera här, desto bättre blir det. Och det här vet man också inte bara ganska säkert, men här vet man säkert att där finns den här kopplingen.
Bara för att visa att det inte bara tagit det här ur det blå, så har jag använt mig av John Hattie. Är det någon här som känner till honom? Ja, några nickar. John Hattie i alla fall en nyzeeländare som har samlat en förfärlig massa olika undersökningar. Framförallt har han tittat på de metaundersökningar där man har slagit ihop en massa undersökningar om pedagogik, vad som är bra pedagogik, till sammanslagna undersökningar. Alltså jag har gjort undersökningar på läxor, så har man slagit ihop dem och så tittat på dem. Vad han har dessutom gjort, så han slagit ihop då ett stort antal 800 sådana här metaundersökningar. Så sammanlagt så ligger det ungefär 50 000 undersökningar i botten på det här. Och det blir väldigt, väldigt tydligt vad som det är. Och det intressanta är att de här metaundersökningarna skiljer sig ganska lite åt från varandra. Vad han har gjort rent matematiskt och tekniskt är att han helt enkelt fått en gemensam skala på effekten utav en viss sätt att arbeta. Och det är klart att det inte går att jämföra alla undersökningar rakt av, och det är hans poäng också, att det därför finns det också skillnader i de här olika resultaten. Men att det blir ganska tydligt ändå vad som funkar och vad som inte funkar. Och det här kanske går ju igen då i den här, jag har ju plockat ihop det här från flera olika källor, men den formativa delen där, den är väldigt högt upp och så vidare neråt. Ett tal på 1, det innebär att 80% av eleverna har fått ett bättre resultat. Så man ser att formativ bedömning, det är i alla fall kanske 75% eller någonting sånt där, som 70-75% som får ett bättre resultat om man konsekvent arbetar med det i skolan. Och sen kan vi gå neråt här, lugn och ro i klassen, ömsesidig undervisning, återkoppling, förtroendefulla relationer, direkt undervisning. Hemmiljö kan man kanske inte göra, så kamratförhållanden är viktigt i skolan. Kamratpåverkan. Lärarens förväntningar hade jag ju med på min lista också. Elevernas självuppfattning är också viktigt i det här sammanhanget. Alltså vad man själv tror som man kunna göra. Och det är en kulturell fråga till stor del. Skolstorleken, inte klassstorleken. Skolstorleken har betydelse. Klassstorleken har betydligt mindre betydelse i det här sammanhanget. Och sen är det här som är nyckel för oss, är att någonstans där så hamnar effekten av att vi stoppar in datorer i klassrummet. Men medeltalet där ska man se att utav alla de här undersökningarna, man undersöker ju förändringar, man undersöker ju vad händer om man inför det här i en skola. Och då har man sett att de flesta av de här grejerna ger faktiskt ett positivt resultat. Men någonstans i mitten hamnar datorer, så det är inte klockrent bara för man stoppar in datorer att det blir mycket bättre. Men utan man måste ju göra någonting annat med de här datorerna än vad man har gjort förut. Man kan ju liksom inte ersätta dem bara med någon papper och penna med datorer och så tro att nu blir det skillnader i skolan. Vad menar jag med det här då? Jo, dels så har jag en slags grundidé om att det här, det har ni förstått, det här med att jag ser det som ett vidgat textbegrepp. Det här med att de här fågelholken också är en form av en text, att man skapar en gemensam text när man skapar en Lucia-föreställning. Man skapar vad heter det, en naturstig eller någonting i den stilen, så är det också en form av text. Så att man måste se det här som en vidgad del då. Medier menar jag att det är de icke-biologiska sätten vi kommunicerar. Man skulle kunna säga att den är förstärkande över en slags teknik, men det skulle förmodligen höra med ändå, även om jag tog av med det här, så det är väl kanske inget medium. Telefonen är definitivt ett medium, projektorn och de här grejerna är ju självklart medier som jag använder mig av. Så det är inte förknippat med de här massmedier direkt. Men däremot sociala medier menar jag att det är viktigt. Jag brukar säga att sociala medier är när det är socialt drivet. Alltså att jag gör det av sociala skäl ihop med andra människor. Det är ingen jag får inte betalt för att jag gör det. Och därför menar jag till exempel att de här modebloggarna där framförallt unga tjejer som ser bra ut, som fotograferar sig själva i Hennes & Mauritz kläder och får betalt för att de ska flyga ner till Barcelona och bli fotograferade och sådär. Det är inte sociala medier, men det är ett snyltande på en nytt sätt att uttrycka sig, om man uttrycker det lite drastiskt. Eller när min rektor säger att hon bloggar, det finns inte ens ett kommentarsfält på
hennes bloggar. Det är klart att det inte är ett socialt medium, det är en nytt, man kallar det blogg bara för det. Man skulle kunna kalla det personaltidning eller vad som helst. Liksom. Men det är ju inte, det är bara larvigt att använda de här uttrycken. Men jag bryr mig inte, de får kalla det blogg, men socialt medium är det inte. Det är viktigt. Och det menar jag att när jag pratar om sociala medier i det här sammanhanget så menar jag att vi ska låna så mycket som möjligt av de sociala medierna. Självklart ska vi ha kommentarsfunktion med om vi jobbar med en klassblogg, eller vi ska låta faktiskt eleverna få bli publika i det här sammanhanget. Vi ska inte vara så himla rädda för det publika och det offentliga i det här sammanhanget. Det finns ju ingenting att dölja för en klass som har gjort bra saker i skolan och man visar upp. Varför skulle det vara farligt på något sätt? Det är helt obegripligt. Det är klart att det finns unga med skyddad identitet och sådana saker, men det kan man alltid komma runt. Och de ungarna är också ute på skolgården och springer och sådana saker. Så att det går aldrig att skydda helt och hållet, men det är nästan lättast att skydda de här barnen just på bloggen, det skulle jag säga. Det är bara att de inte är med, eller att de heter, när de skriver på den där, heter Kalle istället för Olle, så är det klart. Så det är inte svårare än så. Alla i klassen vet ju i alla fall att Kalle är Olle, så att det är ju det viktigaste. Så jag menar att det är tekniken, om jag nu använder WordPress eller om jag använder Blogger till exempel för att göra en instruktionsbok för en gräsklippare jag säljer som jag har importerat från Kina, så är det ju inte något socialt medium för det. Jag använder bara samma verktyg. Och även i skolan kan vi ju självklart använda de här för helt andra saker. Alltså för det som är i ett sammanhang verktyget använder för sociala medier kan vi nästa gång använda för att föräldrarna ska kunna anmäla sig till någonting, till nästa föräldramöte eller någonting i den stilen. Så det går ju att göra alla möjliga sådana saker med också. Men vi kan ju låna lite grann åt båda hållen. Vi behöver inte vara alldeles för strikt på det här området. Och så menar jag också att det finns en hel del andra, till exempel Google Docs eller Google Cloud som man kan installera i Word numera. Så där man kan alltså flera sitta och skriva Word samtidigt i samma dokument samtidigt. Det är ju kanske inget socialt medium, men vi använder oss av en del av de här sociala funktionerna. Om vi nu har 3 ungar som sitter på olika platser i klassrummet som skriver i samma berättelse, så då inträder någonting som är socialt. Även om det inte blir publikt, även om vi inte kallar det för sociala medier i sammanhang, så använder vi en del av de här funktionerna som finns i just det här med, kanske till och med det som finns på Facebook. Just att det är kul att visa någonting, att dela någonting för andra. Vad skulle sociala medier i skolan kunna vara då, menar jag? Dels så har jag ju själv jobbat med de här klasserna, har de jobbat med klassbloggar. Och på de här skolorna, när de har jobbat med klassbloggar, har det också spridit sig så att flera klasser på de här skolorna har nu dragit igång egna klassbloggar. Och även skolor som de har haft kontakt med har dragit igång med det. Och det är väldigt lätt att starta. Och det är inte tekniskt sett väldigt enkelt om man ska hålla det på en enkel nivå. Det finns också gratis varianter. Skolbloggen.se till exempel är en sån här ställe. edublogs.org finns ett annat sån här som är gratis. Man jobbar med engelska språk eller internetsvenska. Så det finns flera alternativ som är helt gratis. Och även om man skulle jobba med det i andra sammanhang då, så finns det möjligheter att kunna kanske hyra in sig på ett webbhotell och så vidare. Och jag vet inte hur det är med webbstjärnan i Sverige, om finska skolor kan vara med, men jag tror inte de skulle säga så mycket emot det heller. Webbstjärnan är ett projekt inom .se, alltså vår svenska toppdomän i Sverige som finns då. Där kan man alltså under ett år få tillgång till en egen webbplats. I de här skolorna som jag har jobbat med WordPress. Fördelen med WordPress är att varje elev har sin egen inloggning på det här stället. De kan producera precis vad som helst, de kan ladda upp bilder, de kan göra alla sådana saker. Men själva publiceringen sköter läraren efter att man tillsammans har tittat igenom det. Det är ofta sådana här små justeringar som behöver göras. Och ibland så blir det längre diskussioner om att men du, det har du skrivit att vi var ute i skogen, men kanske är det viktigt att vi berättar att vi åkte buss ut i skogen. Ja, just det. Och att man får in de där grejerna. Och det tar ju inte många sekunder att fylla i att vi åkte buss ut i skogen.
Så blir det mycket bättre på det. Och så känner eleverna att man får också ett ansvar för det där, att det ska bli så bra. Utan alla ska ju se det där och det ska ju vara rätt. Och det är flera, alltså ungar idag, minst i svenska skolor, de tar ju tag i varje vuxen som finns i närheten. Så att när jag går omkring i klassrummet så här, hör du Dan, dator och Dan kallar man det, jag vet inte riktigt varför. Men dator Dan, kom här, hur stavas det här? Jag ska ju berätta det här och det här, hur ska jag börja nu och sådär. Så att det är liksom, jag har ju sagt att jag är inte lärare, men sliter ungarna i med frågor så det blir kul dialoger. Alltså, det är jättespännande att få höra hur de tänker och sådär. Så det tycker jag var lärarna okej att jag är med på det sättet också. Jag är ingen sån här forskare som sitter i ett hörn och ser sur ut i ena hörnet och lyssnar på barnen. För jag tycker det är kul att gå runt och surra med dem. För det är då jag tycker jag förstår någonting av vad som händer i deras tänkande. Klassbloggar har varit en grej. Viker har inte jag sysslat med så mycket med mer än på universitetet där mina studenter har fått jobba med Viker. Alltså olika sätt att presentera det de kommer fram till i ett Wiki-format. Wikipedia vet alla vad det är. Man kan använda samma verktyg eller liknande verktyg för att skapa andra typer av uppslagsverk eller för den delen sagoböcker eller sådana saker. Och det finns, om ni söker på Free Wiki eller någonting sånt där på nätet så hittar ni massor med sådana exempel och det är lätt att komma igång. Funkar rätt bra för ett ganska begränsat, avgränsat område. Till exempel en sagobok eller som en kille jag känner som har kört Europa eller länderna utanför, i årskurs 6 i Sverige så läser man länderna utanför Europa i stort sett. Det är nästan, det har aldrig stått i någon läroplan men så har man alltid gjort så då fortsätter man. Det är faktiskt inte så fel med det heller att alla barn gör det i årskurs 6. Då kan man nämligen flytta i Sverige vilket är nästan omöjligt annars. I Sverige så är det fritt, liksom man börjar med spanska i årskurs 5 eller i årskurs 7. Det får kommunen bestämma själv. Vilket gör det att barn som flyttar till en kommun där man redan började i årskurs 5, när man själv bor i en kommun där man börjar i årskurs 7, då får man 2 år som man inte får flyttförbud på. Det är lite intressant. Vilken strålande idé, det har de verkligen tänkt tycker jag, de där som har skapat de där läroplanerna. Men i alla fall... Så där har de sysslat med alla världens länder och de har skapat den egna läroboken. Så det barnen har skrivit om varje land har också blivit de andra barnen i klassens deras lärobok om olika länder. Vissa länder, alltså alla delstaterna i USA, de har längre, flera barn som har jobbat med alla barnen har jobbat på något sätt med Ryssland och de är inne och skriver i alla möjliga dokument. Så det är inte så, men de här små länderna i Afrika, de fick de väl en land per man och så vidare. Jag vet inte hur de delar upp det, men det går säkert att diskutera den pedagogiska idén med. Men just att det blev deras eget läromedel tyckte jag var spännande. Kursbloggar har jag använt mig rätt mycket av. Jag vet att man har jobbat lite grann på högstadiet i Sverige men också framförallt är det väl mediegymnasierna i Sverige som har jobbat mycket med de här bitarna och varit pionjärer på det här området. Där varje elev ofta använder sig av en bloggerblogg då, med en inloggning och en användare är det ju i de sammanhangen. Och det blir deras kursblogg. Där kan det vara anonyma eller offentliga, det får de bestämma själva, bara läraren har kläm på det där. Och sen har läraren i regel en sån här RSS-flöden ifrån de där sidorna så att man går in på en sida så kan man se exakt hur långt alla har kommit i klassen och så kan man titta på om man löst de här uppgifterna. Till nästa vecka ska man intervjua den och den eller ni ska ha gjort det där och där och lägga ut eller ni ska fotografera det och det. Och det har fungerat bra. Jag har jobbat så på universitetet också med mina lärarutbildningen på distans i Karlstad. Att de har helt enkelt får deras VFU-period och intervjuat en person som sysslar med kulturella uttryck som har med barn att göra och sådana saker. Det har jag delat ut på det här sättet. Och jag har fått väldigt fin respons på det. Och jag tror inte jag har lagt 5 minuter för att förklara hur. Jag har delat ut ett papper. Så här gör man för att skaffa en bloggerblogg och så har det bara rullat. Alltså. Jag är en student under alla år, under 4-5 år som jag sysslar med det. Som har hört av sig och frågat om någonting som den inte förstod. Han var från Holland så han förstod inte svenska. Så han skulle bli svensk lärare för det. Det är vissa saker som man funderar över. Ja. Han tyckte det var väldigt kul med svenska. Ja. Jag kan inte håna folk som kommer och ambitiösa. Skype har jag sysslat med mycket också. Det tycker jag, för övrigt så tycker jag det är ett fantastiskt verktyg. Jag använder Skype varje dag för att prata med vänner runt om i Europa och i världen. Jag tycker det är fascinerande. I förrgår så satt jag och pratade med en lärare nere i Tanzania som jag har haft mycket kontakt med den senaste tiden här. Hon bor ute i en liten
liten stad i nordöstra Tanzania. Och varför jag har kontakt med henne är för att hon har kontakt med 2 av de här klasserna jag har jobbat med. Och de träffar regelbundet de här eleverna via Skype. Och det är rätt häftigt alltså. Vad som behövs, hon har 100 elever i varje klass. Hon har en av skolans 3 datorer. De andra 2 har administratörerna och hon har alltså en enda lärardator som finns. En laptop, hon ställer upp den på ett bord och så pratar, och så kopplar hon ihop det i klassrummet med klassrummet i Karlstad. Och så kan de prata med varandra. Det är häftigt, eller hur? Ja. Och att höra de här barnen i Tanzania, att se deras skoluniformer och de pratar med de här ungarna som sitter uppe på bänkarna i Sverige och de går fram och så pratar de ungefär lika tafflig engelska i båda ändarna. Men det går i alla fall, de förstår varandra. Och de frågar svenska eleverna, har ni något ishockeylag i Tanzania? Och eleverna i Tanzania frågar, tycker ni om Ogali även i Sverige? Och det är så. Alltså. Ja, det är sådana saker. Och det är häftigt alltså. Och nästa gång skulle de berätta, de hade fotograferat på våra ställen på torsdag nästa vecka så ska de träffas igen. Ska de visa varandra skolan och så. Sitter de och övar nu på vad skolgård och matsal och såna här grejer heter på engelska. Får vi se hur det går där. Så det är roligt. Men det går också att koppla ihop klasser och bara sjunga för varandra. Alltså, så att de hade någon sånglektion precis före jul där de sjöng ihop via Skype. Och i de här klasserna har de monterat upp hyfsat stora högtalare också så att det inte är de här små sakerna inne i datorn för det låter ju fel. Men har man bra högtalare så funkar det bra. Alltså. En hyfsat snabb dator måste det vara, men för att annars kan det bli en fördröjning på en halv sekund. Men har man en modern dator så rullar det på rätt. Twitterflöden har inte jag provat, men jag har en kollega som har jobbat lite grann med det och mest inom högskolestudier. Får väl se hur det går. Och sen sådana här sociala samhällen. Alltså, Facebook kan man väl kalla för ett socialt samhälle, men det finns ju andra som Ning och det finns Google Plus och det finns allt möjligt sånt där. Och det finns enklare saker som man kan jobba med också. Och det kan man väl fundera på om det kan funka i det här sammanhanget. Den här modellen har utvecklats av Staffan Selander på Stockholms universitet, han är professor där, och ett gäng av hans doktorander. Det beskriver i stort sett hur vanligt skolarbete ser ut. Man kan säga att i början där borta så finns det olika, det är alltså en tidsskala från vänster till höger. Man kan säga att på skolan så finns det olika resurser, det finns läroplaner, det finns lärare, det finns rektorer, korridorer, det finns datorer, det finns alla såna här grejer. Det finns kanske ett bibliotek och man har tillgång till utbildningsradions program och så vidare och så vidare. Det är någon slags, och sen har man en setting för en ny uppgift. Och det kan vara den där fågelholkningen jag surrade tidigare, men det kan vara någonting annat. Det kan vara någonting i historien eller det kan vara i samhällskunskap eller i svenska för den delen också. Och i regel så är det så att man ska producera någon ny text. Alltså om vi tar det vidgat. Och det finns en tidsram för det här i bästa fall. Och eleven helt enkelt ska omforma den här texten som finns i de här böckerna, i den här föreläsningen läraren har, i det här tv-programmet, i de här webbsidorna, till en egen ny text. Och det handlar om en slags transformation över till en ny form, till en representation utav det här som stod i de här böckerna, de här föreläsningarna och så vidare. Det är det som blir själva resultatet utav elevens ansträngningar. Och det här lämnas sedan över i den andra transformationsfasen som man säger, över till läraren och så en slags summativ bedömning i det här fallet. Alltså man får betyg på det helt enkelt, eller säger läraren på den lägre årskursen när man inte får säga betyg i Sverige så säger man att det här var bra eller det här, det kanske inte var så, det blir nog bättre nästa gång. Så säger man sådär. Och det här vet vi, det här hjälper inte eleverna speciellt mycket, men man vet att den formativa, det som sker under den första delen, det vet man blir bättre resultat av. Medan själva betygen i sig inte ger speciellt mycket bättre resultat. Det tror jag väl i och för sig att ska man kunna ge summativa betyg så kanske man måste hålla på mer med formativa betyg. Så jag är inte alls emot betygen tills jag är ändå i Finland. Så att jag menar, så att det är på att säga så att det är inte alltid fel med betyg. Men i Sverige och Norge tycker vi inte om betyg. Men i alla fall, så att men det finns självklart ett samband där.
Om man nu tar, sen står det media och mode och såna här saker, det kan vi gå in på någon annan gång, men det finns ganska mycket skrivet om det här. Så om ni söker på Staffan Selander de senaste åren så finns det massor med böcker som han har varit med och skrivit, eller om ni kan titta på de bitarna. Så om ni är mer intresserade av de här grejerna så finns det mycket om det här. Men vad jag har jobbat vidare med utifrån det här och också pratat med Staffan Selander om, det är vad händer om man plockar in det här i någon slags sociala medier-sammanhang. Alltså vad händer om resultatet inte ska levereras till läraren utan det är någon som ska levereras ut till en blogg. Eller jag förbereder mig nu som de här ungarna håller på just nu att de ska träffa en klass nere i Tanzania via Skype till nästa vecka. Då är inte det som den här nya texten jag skapar och repar in och den här powerpointen vi skapar för att kunna visa de här grejerna. Det är ju inte någonting som ska lämnas till läraren utan det är också en gemensamt äventyr tillsammans med läraren. Läraren är också inbörd, men helt plötsligt kan man fråga, hur tycker du jag ska säga här? Det skulle man ju aldrig göra om man ska redovisa det för läraren. Men om man ska redovisa det för, om det här vi ska berätta någonting för någon annan klass i något annat land, då är det ju helt okej att fråga läraren, hur ska jag säga det här? Eller vad heter skolgård på engelska eller någonting sånt där. Och helt plötsligt så kan man använda läraren som en ny resurs på ett helt annat sätt. I vanliga fall skulle dessutom läraren säga, det får du slå upp själv, säger de. Men helt plötsligt blir ju läraren liksom engagerad sig. Det heter skolgård, det ska komma och skriva upp det så du kommer ihåg det. Kan jag komma ihåg det. Vi har själv sett det här, precis det här. Och då menar jag så att om man lägger den där bubblan utanför efteråt där så blir det kan ju vara de där bitarna där. Och någonstans där kommer ju det där att hamna. Det kommer självklart hamna inne i klassrummet för den här presentationen också. Och kanske exakt samtidigt som man har den där kontakten med den andra skolan. Men redan och själva den produktionen kommer ju att gå till båda de här ställena, om ni förstår vad jag menar. Så att det blir en ytterligare båge där. Men där ute så finns det då autentiska mottagare. Vad menar jag med autentiska mottagare? Jo, autentiska mottagare är mottagare som inte är som var årskurs 3 för 2 år sedan, nationella proven i Sverige, så skulle barnen skriva ett vykort till ett barn på Island. Var det inte så? Och så måste barnen tänka sig att jag skriver för läraren, jag ska fantisera att det finns någon på Island som dessutom kan svenska, som skulle dessutom vara intresserad av vad jag gjorde på sommarlov. Det här är ju helt absurt. En normalbegåvad 9-åring tänker så. Va? Alltså att, men okej, det är en uppgift, jag är väl tvungen att göra det då. Men helt plötsligt så får de ju faktiskt en riktig mottagare. Även om det är mamma eller en mormor i Härnösand eller vad det är frågan om, så finns det ju faktiskt en riktig mottagare. Jag skriver för på bloggen. Eller de här barnen i Tanzania eller i Upplands Väsby eller vad det nu är frågan om. Eller på Åland kanske, inte vet jag. Och det vet de redan där borta. Va? Redan i settingen så vet de att det här kommer att vara till någonting annat som är utanför klassrummet. Och då får vi också en återkoppling tillbaka till det här. Dels kan man se barnen reagera när de får kommentarer på sin blogg. Och så kommer det tillbaka in i den här fasen där man utvärderar. Hur gick det här? Vad har hänt med bloggen och sådana saker? Men nästa gång de drar igång med nästa uppgift, då kommer ju det här vara en repetition. Alltså man måste ju fundera på vad pratade vi om förra gången när vi hade kontakt med Tanzania. Så funderar vi, vi pratade om det och det och det. Ja, kommer ni ihåg vad skolgård hette nu då, på engelska och så vidare. Och så måste man fundera om det. Eller man får kommentarer från föräldrarna och då måste man gå in där och titta och så kommer man in där och titta. Ja just det, vi var ute i skog och så det var björnmossa här. Ja just det där är ju björnmossa. Och så har man fått den här naturliga repetitionen i det här. Utan att det känns som någonting. Nu ska vi repetera vad det finns för mossor i Sverige. Nämligen så här, ja. Barns egna foton tycker jag är en viktig del av det här. Och det där tror jag kommer att vara nästa viktiga läromedel. Datorn kommer ju självklart vara ett viktigt läromedel i framtiden. Men där tror jag nästan är lika viktigt, eller kanske till och med viktigare i vissa sammanhang. De där kostar inte mer än 1200 kronor i Sverige. Det är nästan gratis alltså. Ni kan dela med 10 så får ni euro, men det vet ni. Och de där kan man filma med. Man kan fotografera på 1 centimeters avstånd. Det är tele på dem som man kan använda för idrott och fotografera fåglar och såna här grejer med. Alltså den klarar det mesta alltså. Och man kan se panoramabilder, 180 grader kan man göra med de där kamerorna. Alltså, och ungarna tycker att det här är riktiga kameror. Vi behandlas,
Alltså skolan har ju alltid tidigare kunnat erbjuda saker och ting man inte haft hemma. Men helt plötsligt kan i alla fall skolan erbjuda någonting som är i paritet med vad man har hemma. Va? Och det är lite häftigt då, att det är en riktig kamera. Alla kameror är kvar, ingen är skadad, alla minneskort finns där, varenda batteri är kvar i alla klasserna. Och jag har delat ut 24 stycken datorer i de här 4 klasserna. Och det bara funkar. Och dessutom var det en explosion utav kreativitet när vi delade ut de här. Det hände nästan ingenting på bloggarna innan kamerorna kom ut. Och när kamerorna kom ut, sen dess har det liksom bara pumpat på. Alltså. Och de har kommit med nya idéer hela tiden om vad de vill skriva om. Så det här tror jag är en jättehäftig sak. Alltså. Jag har provat några andra saker där, luppar och mikroskop. Vi har kopplat en digital kamera till ett sån här teleskop och plåtat med lite stjärnor och månar och såna här saker. Och det här är det nya projektet, det där är en kommersiell produkt. Men nu håller de på att konstruera fågelholkar med webbkameror i, och det blir några stycken som de ska hänga utanför klassrummen här och se om det blir några fåglar som flyttar in här i vår. Och en sån här webbkamera kostar 130 spänn. Liksom, och slöjdlärare, han tyckte det var det roligaste han hade gjort på länge. Så att, vad kul, jag ska ta med mig böcker om fågelholkar. Så jag bara tyckte det var så jättekul. Den här grabben då till exempel, han går på en skola, en alldeles ny skola i Karlstad, där de har höns. Det tycker jag är häftigt. Så det är deras ansvar. I 4:an och 5:an så har man hand om hönsen. Och det går ju inte att gå ut och fotografera höns om man inte har någon att visa upp det. Alla barn vet de där hönsen. Det var helt meningslöst. Titta, jag har fotograferat en höns. Ja, men de står ju där ute. Men ska man visa det för föräldrar, för mormor eller för någon annan, då blir det plötsligt viktigt att fotografera den där skolgården och alla de här bilderna. Så bilder blir inte meningslösa och inga bilder... och det inte finns några bilder på bloggen som kommer in, de vet att föräldrarna går inte dit. Man kan inte skriva att vi var ute på utflykt och så tro att föräldrarna ska gå till, ja ni var ute på utflykt, ja, men du sa ju det. Alltså, men finns det en bild på en unge där, eller på mossan till och med, alltså, då går föräldrarna dit och ja, jag tog en bild på, det finns på. Alltså det är ju jättehäftigt. Det skickar man ut på Facebook och det får mormor reda på direkt. Och bilder kräver en förklaring och att bilderna skapar en trovärdighet till det här. Och det är väl kanske både intresse och trovärdighet. Va? Och det sista här då, att bilderna kan vara själva orsaken till att man producerar den här texten. Jag tror att vi alla någon gång har gjort det med att vi har gått ut i skogen just för att det har varit så fint väder och sådär. Så själva anledningen var att man hade kameran med sig. Och jag ska nog ut och ta några vårblommor, fotografera några blommor. Man åker till zoo, man har ju varit en massa, men den här gången hade jag kameran med. Därför är det lite kul att åka dit. Så är vi människor. Alltså. Det här blir textproduktion är viktigt. Det är någonting som har med människan att göra. Berättelsen och textproduktionen på något sätt. Det är häftigt. Ja, det var vad jag hade.